Krångelsverige i Krylbo. Det är scenen i en järnvägsstation där det är servering och personerna i dramat är följande. Gästen, servitrisen, biljettförsäljaren. Det börjar med att servitrisen står och torkar av ett bord och en arbetsklädd gäst kommer in. Hur skulle det vara här då? En pilsner. Vadå? En pilsner? Eller öl, om det är mera bekant. Var är ni ifrån? Hur så? Ja, det är enligt förordningen alltså. Vi måste veta om ni är hemma här. Ja, visst fas, ni är hemma här. Jag jobbar vid bygget här, bredvid. Ja, då kan det inte bli någon pilsner. Varför inte det då? Vi serverar bara pilsner till resande. Det var det dummaste jag hört. Ja, då har ni inte hört mycket. Ja, men vem har hittat på det då? Ja, det är enligt förordningen. Men den kan kringgås. Alltså, hur ska det gå till då? Ja, ni kan lösa järnvägsbiljett där borta i luckan. Sen är ni resande. Jaha. Eller turist, som det heter. Ja, ja just det. Jaha. Kan jag få en enkel till Avesta? Alvesta? Nej, Avesta. Ja, men säg det då. Jag har sagt Avesta. Det var ni som sa Alvesta. Jag behöver för fasen inte fara och titta på klosterruiner för att få en pilsner. Finns det ruiner i Alvesta? Var inte så frågvis. Ta hit biljetten. Varsågod. En enkel till Avesta. Kommer tillbaka till bordet. Ja, hur skulle det vara här nu då? Ja, fortfarande en pilsner. Jag har inte ändrat mig. Var är ni ifrån? Jag är resande. Får jag se på biljetten? Ja, varsågod. Nej, det går inte. Går det inte? Varför inte? Det var ju nu det skulle gå. Ja, men ni är ju inte här. Jag är inte här. Nej, men ni är ju i Avesta. Det står tydligt på biljetten. Enkel resa, Krylbo, Avesta. Nej, men hur vill ni ha det egentligen? Nej, men ni skulle naturligtvis ha köpt tur och retur. Jaha, fram och tillbaks då? Ja, eller come back som det heter på engelska. Ni kan väl inte begära att vi ska servera pilsner i Krylbo till en person som har rest till Avesta? Det är mot förordningen. Och vilka jävla påhitt. Det var jag som köpte nu en biljett här i luckan till Avesta. Enkel resa. Jaså, när skulle det ha varit då? Idag! För 3 minuter sedan stod jag ju här. Och nu ska jag be att få lämna tillbaka biljetten och få en tur och retur istället. Ja, men det går inte. Vad säger? Gå? Varför inte det då? Nej, men då ska ni skriva en restitutionsansökan och lämna in den till Kungliga järnvägsstyrelsen. Vasagatan 24, Stockholm. Jaha, och sen då? Ja, sen blir ni skyldig 20 öre för det kostar 1 krona i restitutionsavgift. Ja. Ta hit en ny biljett, tur och retur, fram och tillbaka, till och från Avesta. Alvesta? Nej, Avesta. Vilken klass? Arbetarklass. För att få en pilsner, jävla sträng. Ja, varsågod. Tack. Det är jämnt. Ja, men jaha, hur skulle det vara här nu då? En pilsner. Var är ni ifrån då? Jag kommer direkt från Avesta. Tur och retur, fram och tillbaka. Här är biljetten. Jaha, ja, nu går det bra. Vad ska det vara till? Till?
Ja, till pilsnen förstås. Smörgås, menar jag. Det behövs ingen smörgås. Jag är inte hungrig. Ja, men enligt förordningen så får inte pilsner serveras utan smörgås. Jaha, vad har ni för smörgåsar då? Jaha, vi har smörgås med strömming och alla bena ur. Strömming ben hur? Ja, ta in en sån då. Men låt det gå fort. Servitrisen kommer tillbaka. Tyvärr kan det inte bli någon smörgås för pilsnern har tagit slut.